Jag ska hålla lite kvar på den här femte platsen. Det är bara tre poäng efter fyra. Jesper Larsson där. Tabellen finns på vår webb. Nej, det är inte Sverigesradio.se, vilken radiosport. Där finns det en hel del annat också. Till exempel i Förbro Malmö i Allsvensk damfotboll. Där slutade 1-3 Malmö serie. Det är bland annat skrivna övrigt i Superettan. Nej, de är inte riktigt fullvuxna. Det är inga åsnar eller? Det är älg. Jag tror att de blandar ihop älg och åsna. Ja, men det är väl du som har ritat en teckning på en åsna ser ut som en älg. Där har horn, va? Små horn. Det är väl bara som är ett år gamla eller? Смотри, лоси. Видишь лосей? Я ты так, Ира. Скажи, сривани радио. Луки, смотри, лоси. Да, ровли хуй. Да, ты венстер. Jag vill börja växa ut här, så han är ju inte så gammal. Jo, titta. Jo, där är öronen och så är det nog mer. Du har kirat det älgar. Ja, titta. Vi är så nyfikna, ja. Har vi inget att ge dem då? Nej. Jordnötter. Fan, synd att det ska vara älgjakt. Tror du om de är borta snart? Ja, om de är så här orädda så. Mats sa ju om det var fler än tre taggar på hornen, då fick man inte skjuta då. Så man sparar på gamla alltså? Ja. Fel hål, kom hit. Här. Men du måste ju gå ut och locka då. Det är det Kire försöker. Ropa på dem, Kire. Ropa på älgen. Ska du vinka åt älgen? Jag går ut och lockar. Ja, gå ut och locka hit. Loke får locka hit då. Loke tittar åt fel håll. Loke. Men fan, du skrämmer ju bort dem. Ska du locka hit då? Nu är Loke arg, du skrämmer bort dem. Men Kire vart arg. Nej, jag menar Kire.